Hej, välkommen till en ny video. Enligt olika källor är mer än 80% av våra hav okartat, obevakat och outforskat. Men ibland, oftast av en slump, får vi en glimt av vad som gömmer sig i de djupa oupptäckta vattnen. I dagens video visar vi dig 10 gigantiska havsmonster som fångats på kamera. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. År 2016 rapporterades det att en grupp kinesiska fiskare hade upptäckt en märklig varelse vid kusten av Xushan, en stad i östra Kina. Dessa män var både chockade och nyfikna, eftersom de aldrig hade sett något liknande under sina många år av fiske. De lyckades fånga varelsen på bild och den visades senare i ett kinesiskt tv-program. Varelsen hade en lång nos som en krokodil och en grå kropp som liknade en delfin. Experterna hade först ingen aning om vad det var, men de trodde att det kunde vara en näbbval. Detta är djupshavsdäggdjur som är mycket sällsynta. Men alla höll inte med om detta eftersom den verkar ha två stora ögon på toppen av huvudet. Så det förblir lite av ett mysterium vilket typ av havsmonster det faktiskt var. Nummer 9. Loch Ness-monstret med smeknamnet Nessie och som tros ligga på lur i vattnet i Loch Ness-sjön i Skottland är ett av de mest kända havsmonstren genom tiderna. Hittills finns det dock inga konkreta bevis för monstrets existens. Även om många observationer har rapporterats från personer som påstår sig ha sett det. Alldeles nyligen har forskare från Nya Zeeland sökt över hela Loch Ness efter DNA-prover. Länge trodde man att Loch Ness-monstret var en ättling till en dinosaurieart, Plesiosaurien. År 2019 laddades dock en video på YouTube där vi ser ett gigantiskt sjödjur simma förbi. Vissa hävdar att det borde vara Nessie, medan andra tror att det är en jätteål eller något annat okänt havsmonster. Men vad tror du? Kan Nessie fortfarande existera eller inte? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 8. Följande videofilmer ska ha tagits 2006 av National Oceanic and Atmospheric Administration. Kameran kontrollerade en oljetank på ett djup av 526 meter när något passerade förbi. Till en början är det bara några djupshavsfiskar som simmar om, men vid ett tillfälle simmade något förbi som såg ut som en mytisk varelse kallad sjöjungfru. Även om det inte finns något sätt att verifiera vad det var, trodde många människor att det verkligen var en sjöjungfru. Kan denna mytiska varelse trots allt existera? Vad tror du? Om vi spelar upp videomaterialet långsamt, kan du se någon slags fena som möjligen skulle kunna vara från en sjöjungfru? Helt otroligt! Nummer 7. Norge har också ett legendariskt havsmonster i sjön Seljord som heter Selma. Detta monster, eller denna havsorm, blev till och med symbol för platsen 1989. Enligt berättelserna är Selma en gigantisk havsorm som dyker upp på vattenytan under de varma sommardagarna. Vissa av berättelserna säger att hon hade ett huvud som liknade en krokodil, medan andra rapporter nämner att hon hade ett hästhuvud. En sommardag i juli 2012 filmade en 17-årig flicka en varelse som rörde sig i vattnet och som vissa säger kan vara Selma. Lisbeth Vefall, som flickan hette, lyckades ta tag i sin kamera och fånga havsmonstret. Ändå är vissa skeptiska och tror att det måste ha varit en fiskeskola. Men vem vet, kanske det finns fortfarande havsmonster som simmar där ute som vi inte har upptäckt tidigare. Nummer 6. Du kanske har sett det här fotot av Hook Island Monster tidigare. Faktum är att det blev viralt på senare år, men fotot sägs ha tagits 1964. Hook Island Monstret sägs vara ett gigantiskt sjödjur som sågs i Stonehaven Bay i Hook Island utanför Queenslands kust i Australien. Det finns andra foton av monstret som tagits av olika personer, men det som togs av Robert Lesereck är det mest anmärkningsvärda. Han seglade genom bukten med sin fru och en vän när hans fru såg något svart i vattnet. De tog bilder av det och hon uppskattade att sjödjuret var troligen 24 meter lång.
Enligt dem simmade det mot dem och simmade så småningom iväg igen. Vissa tror dock att det bara var en spild olja som fanns i vattnet. Men vad tror du? Nummer 5. Draken är förmodligen en av de mest kända mytiska varelserna på jorden. Det är okänt om drakar verkligen har existerat. Men visste du att det också finns historier som nämner att havsdrakar har existerat? I gamla tider var resenärer rädda för havsdrakar, så de försökte undvika vissa vatten. Dessa sjödjur kunde bli mellan 10 och 9 meter långa och fick hela båtar att försvinna. Om man ska tro följande videofilm simmar en havsdrake fortfarande runt i de djupa haven. Tyvärr finns det inte mycket information att hitta om detta videomaterial, men vissa människor hävdar att detta är en riktig havsdrake. Nummer 4. Nästa varelse på den här listan kallas för spaghettimonstret och fångades på bild i Östersjön i Kiel i Tyskland. Till och med forskare har ingen aning om vad det här var för något. Det är också okänt om den rör sig av sig själv eller om det bara är något som flyter på vattnet. Men den ser väldigt läskig ut enligt min mening. Enligt olika källor har den förts till IFM, Geomarininstitutet, för undersökning. Men vad som hände med den efter det kunde jag inte hitta. Så vi kommer förmodligen aldrig att få veta vad detta spaghettimonster var för något. En sak är säker, jag tror inte att du vill stöta på detta när du badar. Nummer 3. Megalodonen sägs vara den största fisken som någonsin levt. Det sägs vara 3 gånger större än de största hajar som lever i haven idag. Även om megalodonen i allmänhet påstås vara utdöd, tror andra människor att det fortfarande finns en chans att den fortfarande simmar runt någonstans i våra hav. Följande video spelades in i Australien och visar dykare som tittar på en vit haj när plötsligt en gigantisk varelse dyker upp. När vi spelar upp videomaterialet i slow motion kan vi se att detta inte är någon vanlig haj. Han har faktiskt mörk hud och på ryggen kan man se ett antal knölar. Han är kanske för liten för att vara en riktig megalodon, men det kan möjligen vara en baby megalodon. Vad tror du? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 2. Harvey Robertson är en 52-årig man som var på en kryssning i Parga i Grekland när han tog en bild av det klara vattnet i en havsgrotta. Men när han senare tittade tillbaka på fotot insåg han att han hade fångat ett mystiskt havsmonster på bild. Många säger att detta måste ha varit det legendariska sjödjuret från ön som har fått namnet Korfu. I den grekiska mytologin kallas detta havsmonstret också för den grekiska delfinen. Det beskrivs ofta som ett delfinliknande djur som muterade. Vissa säger att det måste vara släkt till den nu utdöda Ambulocetus, känd som den vandrande valen eftersom det hade bakben med fenor. Ambulocetus var ett av de bevis som kunde tyda på att valar måste ha utvecklats från landdäggdjur. Ingen vet dock vad Harvey faktiskt hade fångat med kameran den dagen. Vissa skeptiker menar att det kan vara en sjökorre med lång nos. Medans andra säger att detta är ett havsmonster som vi inte har upptäckt tidigare. Nummer 1. När följande videofilmer först dök upp på YouTube var det en stor debatt om exakt vad detta är. Vissa hävdade att ett nytt havsmonster hade upptäckts, medan andra sa att det var en placenta från en val. Länge hade ingen svar på detta, tills marinbiologer förslog att det troligen var en sällsynt jättemanet utan tentakler som kallas Dipsteria. Enligt dessa forskare kunde detta havsmonster använda sin enorma klocka för att slå sig runt sin fiende och skapa en dödsballong. Jag tror definitivt inte att du vill fastna i den här. Har du någonsin stött på ett gigantiskt havsvarelse? Låt mig veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.